Har du en apelsin eller en annan citrusfrukt som du vill skära ut fina klyftor från utan något vitt? Gör då så här. Skär av ändarna på apelsinen. Försök att inte ta bort allt för mycket apelsin. Sätt ner den stadigt på skärbrädan och med kniven försök att skära precis på insidan av skalet för att få bort det. Och det här kräver lite övning för att få till utan att skära bort allt för mycket av apelsinen men ändå få bort allt skal. Och när du väl har kommit runt så finns det säkert några små bitar kvar. Får du skära bort dem också så du får bort allting vitt från apelsinen. Därefter sätter du den stadigt i handen, identifierar vart hinnorna går och skär ut en fin klyfta.